Män som konfronteras av pedofiljägarna Dumpen kan köpa sig fria från att bli uthängda. Männen pressas att betala hundratusentals kronor till ett företag som Dumpen tjänar stora pengar på. Vården som de sen erbjuds är i flera fall ren bluff. Jag kan få lite tjejer. Dumpens aktivister utger sig för att vara barn eller minderåriga och chattar med misstänkta pedofiler. Men när parterna stämt träff möts männen av Dumpens frontfigurer Sara Nilsson och Patrik Sjöberg som filmar och publicerar männens namn och bild på Dumpens hemsida. För att betala pengarna på en gång. Fråga om utpressning. Jag betalade och blev inte uthängd. I samband med att Dumpen konfronterar en misstänkt pedofil får han ett visitkort eller ett samtal från Dumpens samarbetspartner, Impulskollen. Jag skulle vara Impulskollen. De påstår sig kunna ge psykologhjälp åt pedofiler. Men vården är fejk. I de fall vi har granskat finns inga psykologer och företaget är inte registrerat som vårdgivare. För att kunna behandla vid pedofilstörning så behöver man ha den kompetensen så man kan bedöma det och bedöma vilka problem de har. Och då behöver man vara psykiatriker eller psykolog. Konsekvensen av det kan ju vara att man inte får rätt behandling och därmed lever ut det här sexuella intresset. I tron att de ska slippa bli uthängda på Dumpens sajt pressas männen att betala hundratusentals kronor. Först ville de att jag skulle betala en väldigt stor summa pengar. Jag hade inte råd. Då sänkte de. Då sa de att de skulle stryka mig på Dumpen bara jag betalar. Jag betalade och blev inte uthängd. En annan man betalade också för att inte hängas ut. Han har varit fortsatt aktiv på sajter som vänder sig till barn och ungdomar. Jackie jobbade som volontär för Dumpen i flera år men slutade för att hon inte accepterade deras metoder. Jag har pratat med 11 män som har känt sig pressade att betala stora summor med pengar för att inte bli publicerade. 200 sekunder har tagit del av dokument från Impulskollen där de uppger att de delar intäkterna med Dumpen. Även Jackie blev erbjuden att tjäna pengar på männen. Jag blev erbjuden provision på alla människor som jag slussar över till Impulskollen. Jag anser att Impulskollen prioriterar pengar för barn och behandling. Gunnar hängdes ut på Dumpen, men Impulskollen lovade då att minimera skadan om han betalade över 100 000 kronor. Om jag betalade skulle Impulskollen stoppa de här stora, SVT, TV4 och Flashback och sånt där. Så att man inte skulle bli uthängd där ju. Han sa att jag var tvungen att betala pengarna på en gång. Av det som ni beskriver är det enligt min uppfattning fråga om utpressning eller olaga tvång, alltså brottsliga saker. Men avtalen är säkert inte heller giltiga därför att de har ingåtts under tvång, inte av fri vilja. Vi ringer Impulskollens kontaktperson Mikael Strandberg. Du, vi granskar din verksamhet och vi skulle vilja veta vilka psykologer som ni har knutna till er. Ja, jag känner inte att jag vill vara med i de grejerna faktiskt. Men du kan väl ändå svara på frågan, vilka psykologer har ni? Nej. När vi senare mejlar och frågar hur mycket pengar Impulskollen skickar vidare till Dumpen svarar han att de köper reklam hos Dumpen. Även Dumpens ansvarige utgivare Sara Nilsson säger att det bara handlar om köp av reklam. Vi fakturerar för reklamen som är i slutet. Vi har ju pratat med flera som har gjort en deal med Impulskollen för att inte bli uthängda. Och man betalar stora summor pengar för det. Men det är ju vi som styr publiceringarna. Vi styr när vi ska publicera. Och hos oss kan man inte köpa sig fri från en publicering. Flera av dem vi pratat med har alltså inte blivit uthängda efter att de betalat stora summor pengar till Impulskollen. Thomas Bodström utreder nu en eventuell polisanmälan alternativ stämning mot Impulskollen och Dumpen. Efter att vi konfronterat Impulskollen om uppgifterna så stängde de ner sin hemsida. Vad vill du att vi ska granska? Tipsa 200 sekunder.